Plågar du min mobil? Plågar du min mobil? Ja. Är det kul? Ja. Kommer du döda den inom en vacker tid? Ja. Han plågar min mobil. Ser ni här vilket brott han utgör? Ser ni? Går du? Haha! Min mobil! Varför ska den där? För att den ska gå. Varför då? För jag vill att den ska gå. För att jag kan hålla på med det med. Gå. Se hans ondskefulla fält. Se på den. Hej då.